Jag tänker att vi försöker hitta nya vägar och vitalisera offentlig utsmyckning genom att använda det som finns i gatorna. Vad som finns väldigt gott om är lyktstolpar, så då har jag liksom fokuserat på det. Lyktstolpar och skyltar och allting där man kan hänga saker. Så den här skulpturen då, den hängs upp där den passar in, där jag tycker den passar in. Och så kommer jag sprida ut över hela Borås här nu under några dagar, och under hela sommaren kommer jag fylla på sen också. Hur länge kommer de hänga här tror du? Det får vi se. Till exempel den som jag hängde här nu, den är ju, hänger ju väldigt högt. Den tror jag kommer hänga väldigt länge. Så det är inte alla som är lika pigga på att klättra som jag är. Men du tar inte ner dem? Nej, det gör jag inte. Jag räknar med att det sakta kommer att avfolkas här.